I Österbottens tidning kan vi läsa om vargobservationer och artikeln illustreras med en bild och bildtexten. En vargobservation kan bestå av två saker. Antingen ser du en varg eller så ser du vargens spår. Alltså, det är sådär himla strikt. Ja, jag upprepar. För att det ska räknas som vargobservation så ska du se en varg eller se vargens spår. Just det, så drömma om en varg räknas inte. Nej. Läsa om en varg. Nej. Om grannen har sett en varg, är det då en vargobservation? Inte för dig. Jaha. Se varg på tv? Nej. Höra på radio? Nope. Känna att här luktar lite varg? Nej, det räknas inte. No, om ens barn på fars dag kommer med en jättefin teckning av en varg, är det då en vargobservation? Nej. Så på fars dag så ska jag vara den som krossar hennes ambitioner och drömmar och säga att okej, det här som du säger att det är en vargteckning, det liknar mest en ful och argsint hamster. Ahahaha, är det det du vill? Att jag ska krossa mitt barns drömmar? Nej, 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 herregud, nej. Bra, för kände att nästa steg är att knyta nävarna. Men du är ju glad att vi redde ut det här. Absolut. Men det räknas inte.